Rengöringspatrullen. Ja. Vad har du gjort då? Jag borstar kättingen lite, den börjar bli rostig. Ja. Så det är dags att galva om den. Ja. Får vi göra. Det blir väl inte förrän vi är i Nya Zeeland kanske. Just det. Men du, vi är på ett nytt ställe nu. Ja. Samma atoll dock. Ja. Men vi har bytt ankringsplats kan vi säga. Det är inte så fult här heller. Nej. Där ligger ankaret. Ja. Nej, här behöver man inte boja ankaret. Nej. Jag tror vi ligger på 3 meters djup. Ja. Eller något sånt där. Och bara sand. Och sen är det lite koraller runt omkring. Men de har vi snorklat på. Så det har varit ett jättebra ställe det här. Får vi se vad vi hittar på här. Så nu planerar vi åka en liten sväng med jollen. Och titta på ett pass som finns där borta. Falskt pass, det går inte att köra rakt igenom, men det kanske går att snorkla eller något sånt där. Så då har vi snorkelgrejer, lite vatten och kameror med oss naturligtvis. Nu ska vi bara göra jollen startklar så ska vi åka. Det ser ut att ligga en koprahydda där på andra sidan, ser du det? Närmar vi oss passet, eller det falska passet kan man säga. Det lär inte gå att köra igenom. Det ser ju ut att vara väldigt mycket koraller. Det är mantor! Ja. Men då är vi på land nu då. Ja. Det var ju lite lustigt. Vi åkte fram och skulle titta på passet. Ja. Och vad fick vi syn på då? Mantor. Ja. En hel flock. Ja. Ja, de är så coola. Ja. Ska vi gå och titta på passet i alla fall. Är det där ute någonstans som mantorna håller till? Så åkte vi fram med båten för att filma och fota. Och så själva inloppet här. Och där ute är havet. Där borta, jag vet inte om det syns, är det en liten sån här koprahydda. Men också en ganska stor och tydlig skylt där det står att det är privat. Lite ström. Det är en haj. Det är en
fyra. Ja, det luktar jätteduttet. Det är ju inte bara en, det är fyra stycken. Oj! Käkar de här idag? Det ser inte ut som det med de här. Mums. Men du, så vi går ut och tittar lite. Absolut. På kanten. Ja, närmar vi oss utsidan av revet. Ganska karaktäristiskt. Med de här stenarna och havet som bryter in över revkanten. Ja, och till den där bojen som ser ut som en lampa så hör också den här flottan, har vi förstått. Det är något forskningsprojekt. Man har släppt ut x antal sådana här flottar som vi har sett överallt. Men man undrar ju också över resterna av det här forskningsprojektet, om någon tänkte städa upp det någon gång, eller? Ja, ja. Ja, då är det dags att åka hem efter en fin utflykt i det falska passet. Saw her face. Now I'm a believer. Not a trace of doubt in my mind. I've been alone. Now I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. Ja, två veckor före jul. Det är stressigt. Ja, det är mycket nu. Ja. Och så tänka på. Ja, jag kommer inte på något just nu, men det är mycket. Ja, men det är klappar, nej. Runda av jobbet, det sista. Men du, vi ska snorkla. Ja, det ska vi göra. Ja. Det ska vi göra. God jul. God jul. Det finns ju flera symptom på att vi kanske inte har så mycket att göra. Ja. Men här är Siverts saltodling. Ja. Ja, jag var inte riktigt med här och filma, men nu är det helt på nytt vatten. Men man kan ju se här att det börjar bli... Ja, det kommer att bli mycket salt det där. Vad ska du göra med saltet då? Jag vet inte, äta upp det kanske. Ja. Eller ge bort det. Ja, det är snart jul. Ja, så har vi salt. Wow. Ja. Fint havssalt. Ja. Tänkte jag. Jo, är du nöjd? Ja, jag tror det. Vädret har varit jättefint, men nu mulnar det till sig lite, men det kommer och går. Ja, verkligen. Idag är det uppskrämd spagetti och köttfärssås. Men du, jag tänkte på det, hur många ägg är det kvar? 6. Ja, vi har 2 potatisar, 2 lökar, en liten morot. Okay. Och sen har vi lite massa med konserver, så vi kommer väl att klara oss, tror jag. Det tror jag. För hur ser den långsiktiga planen ut då? Ja, men det ser ut som att det kanske blir ett väderfönster framåt. Alltså torsdag. Ja, onsdag, torsdag. Onsdag, torsdag någonstans kanske det börjar. För att gå till Gambier, och då kanske vi tar det då. Ja. Och då känns det lite onödigt att krångla sig till byn för att handla. Ja, men precis. Det är ändå en heldags uppgift de måste göra. Ja, herregud. Med man kring. Ja, nej, men då säger vi smaklig måltid. Mm, det gör vi.